Det finns ju någon sån här standardråd att undvika kranvatten många ställen. Och det är väl ett råd som är värt att följa rätt bra tycker jag. Det kan vara ganska taskiga bakterier i kranvatten på olika ställen i världen. Sen är det ju mat, och där finns det ju också, grundrådet är väl att äta saker som är ganska nylagade och varma. Inte ganska nylagade var fel, nylagade och varma. Och undvika sallader som är sköljda i kranvatten, och undvika mjukglass och den typen av uppenbart riskfyllda saker. Vad är det som gör mjukglass så riskfyllt? Det är ju en fruktansvärt bra bakteriesubstrat. Du blandar socker och mjölk och ägg och sånt, och så fluffar du i massa luft i det. Det är svårt att hitta något som är jättemycket bättre att odla bakterier i. Så har man inte väldigt höga hygieniska standarder, så är det ju en tveksam sak att äta, milt sagt. Du är inne på kranvatten, och många kanske tänker att man inte ska sätta glaset under kranen och ta några klunkar. Men du var ju också inne på det. Mm. Det finns ju också sallader som sköljs i vattnet. Man kanske också får is till sin dricka som man har beställt. Hur ska man tänka där? Nej, jag tycker man ska vara restriktiv. Alltså man får väl värdera det lite grann hur pass illa det skulle vara ett par dagars magsjuka. Alltså, förstör det hela resan, då ska man tycka man ska vara väldigt restriktiv. Man kan vara på ställen länge, det inte spelar någon roll om man är lite dålig några dagar. Och då kan man väl ta det lugnare. Men själv är jag väldigt försiktig när jag är ute och reser. Med sådana saker. Jag är inte så generellt så försiktig. Men just med sånt där som är lätt att undvika, då är jag ganska försiktig. Var i världen är man inte ska dricka vattnet? Alltså många kanske reser inom Europa och tänker att man reser i väldigt moderna länder. Vad är ditt tips angående det? Alltså, det ska man ta reda på ganska lokalt, tycker jag, på ganska lokal nivå. Det är väl så att de flesta europeiska länderna är ganska bra. Och det finns även länder i Asien som funkar alldeles utmärkt att dricka vattnet i. Men det finns definitivt ställen där man inte ska göra det. Men det går inte att säga så här jättegenerellt. Utan tropiska länder skulle jag vara väldigt försiktig med det. Jag skulle kolla upp det noga, och jag är inte säker på att jag skulle dricka det hur som helst. Även om det sägs att det är bra. Mm. När det gäller maten, så var ju ditt tips att man ska äta nylagad varm mat. Vad är ditt tips där? Hur ska man tänka? Ja, man ska gå till restauranger där maten blir lagad. Inte någon buffévariant där maten kan ha stått sedan i förrgår. Det är väl det uppenbara rådet. Alltså, maten ska lagas direkt, och den ska lagas av färskvaror. Mm. Då brukar man klara sig relativt bra. Och buffé, då tänker man kanske också på till exempel frukostbuffén, som många ser som en liten extra lyxig grej i semestern. Ja, finns det något man ska passa för där? För den buffén står ju framme under hela frukosten. Ja, det gör den ju. Det vet jag faktiskt inte. Har jag inte tänkt så mycket på. Just frukostbuffé brukar ju kännas rätt så ofarliga, med sylt och rostbröd och smör i paket och sådär. Nej, men det tror jag nog funkar för det mesta rätt bra. Det är mer de här köttgrytorna som står och myser till sig länge i sån här fisiumen temperatur. Det är uppenbart inte jättelyckat. Tack för det, Bent. Vi ska bara om en liten stund prata om vilka djur vi ska passa oss för. Men vi ska ta en kort paus. Men häng kvar, ni som tittar, för att det kanske inte är de djuren vi tror att vi ska passa oss för. Vi tar 30 sekunders paus. Vi är strax tillbaka. Ja, TV4-nyheterna i TV4 Play fortsätter sända om farliga saker på semestern, och nu ska vi prata om djur. När man åker utomlands så kanske man är rädd för hajar eller andra typer av djur. Men nu ska vi prata med Bent Christensson, biolog. Du ska berätta lite för oss vilka djur det är vi ska passa oss för. Ja, det är ju inte hajarna. Man ska ha en, jag vet inte om man ska kalla det en fruktansvärt otur eller tur om man ska bli dödad av en haj. Det händer oerhört sällan. Men det finns ju, alltså, det klart farligaste djuret att stöta på, det är myggor i tropiska länder. De kan sprida väldigt otrevliga och ibland väldigt farliga sjukdomar. Så myggor kommer lätt på första plats i vad man ska passa sig för. Mm. Väldigt, väldigt, med råge. Om vi pratar djur. Och som prispall nummer 2, vilka djur är man ska passa sig då för? Ja, som sagt, det är väldigt långt dit, skulle jag vilja påstå. De flesta är ju som rädda, de flesta jag träffar, de är ju spindlar och sånt väldigt, väldigt läskigt. Men det är ju i princip totalt ofarligt. Det är oerhört få människor som
blir bitna av spindlar. Av de som blir bitna är det väldigt få som dör. Men vad ska jag säga? Ja, parasiter i vatten. Vi återvänder till det här vattnet då, med olika märkliga magparasiter som skulle kunna vara besvärliga. En annan sak som man också tycker jag ska vara väldigt försiktig med i vissa länder, det är hundar och katter som kan sprida rabies. Det är förvånansvärt vanligt fortfarande i vissa länder, och det är ju alltså en dödlig sjukdom om man inte kommer i behandling. Mm. Så röra katter och hundar tycker jag det tycker jag inte man ska göra när man är utomlands. Om man inte vet att det är en sån här innehushund. För när man tänker farliga djur på semester och utomlands, så kanske man inte just tänker på myggor, katter och hundar precis som vi har hemma. Men om du ska förklara lite mer vad det är som gör att myggorna är så pass farliga. Ja, alltså framförallt är det ju malaria de sprider. De sprider ett antal olika. Zika till exempel, som var mycket snack om, sprider. De sprider också något som heter dengue och någon sjukdom till. Men framför malaria är det ju en sjukdom som dödar runt 500 000 människor jorden runt varje år. Och är i många fall kronisk, vilket innebär att man blir inte av med den. Så man får leva med den resten av sitt liv. Och den är väldigt, väldigt besvärlig. Och det bör man vara försiktig med. Dengue är inte lika farligt, men den kan gå över i en dödlig fas. Och ja, Zika har vi ju hört mycket om med eventuella effekter på foster och sånt. Så de sprider några väldigt, väldigt otrevliga sjukdomar som vi då inte har vaccin mot än så länge i varje fall. Utan det är något man får hantera med antingen tabletter man tar eller att man beter sig vettigt så man blir stucken. Det finns ju massa andra saker som man kan tycka är läskigt också. Maneter är ju en typ av djur, eller vad man ska kalla det, som man kan bränna sig på. Senast idag så rapporterade bland annat Aftonbladet att det var en svensk man i Malaysia som ska ha dött, tror man, till följd av att han har då blivit bränd av en manet. Hur ska man tänka där, och hur vet man vilka maneter som är farliga? Ja, de som är riktigt farliga upptäcker man ju sällan. De är väldigt små, och de heter kubmaneter, och de flesta arterna där är väldigt små. Det finns en som heter portugisisk örlogsman som har en blåsa på ytan som den bränns ordentligt, men är sällan dödlig. Utan det man dör av är oftast de här kubmaneterna. Men som tur är det väldigt ovanligt att man dör av dem. Och åtminstone i Australien där de är relativt vanliga, då är de ju periodiska, så man vet när de är i området, och då sätter man upp skyltar på stränderna och sånt. Men alltså, som sagt, återigen, det är väldigt, väldigt ovanligt att folk dör av dem.